Max, det är Börje! Wow! Fick du både stol? Är det bilar? Vi har kläder. Kita fai panno αυτό τώρα, Γιωχάννα. Τώρα θα τα κρατήσουμε εδώ κάτω για τα γενέθλια και μετά πάει πάνω. Är du glad, Max? Är du glad? Han är glad! Ska vi titta till lite? Okej, jag har valt att ta på säkert upp. De är från mormor. Jag har fått presenter från mormor. Ska jag börja till dig, Max? Wow! Så många du fick från mormor. Mamma, titta. Wow! Är det till kläderna som man kan sy fast? Titta. Ja. Det var putsakja. Vad är det för någonting? Blev du glad för dina presenter, Max? Vad var det för någonting? Fint! Är de fina? Jag städade dem och du visade dem. Ja, okej. Vad är det för någonting, Max? Vad är det för någonting? Vad är det? Är det bilar? Ja, precis. Man ska ha dem på fotsingarna när det blir kallt. Nej, innan jag kan mamma, det är plåster! Nej, vad är det för plåster? Jag får se. Bilar! Bilarplåster! Wow, titta Max. Titta Max, de kan jag lägga i dina kräm, du slår dig! Vad är det? Vad är det, Max? Vad var det för någonting? Nej men, strumpor! Vad var det på de strumporna? Bilar igen! Så är det bara med bilar, Max? Det är bara bilar? Bilar overload. Ja. Du vill titta när jag filmar, ja. Titta, Ellie, öppna dina presenter. Wow! En bil! Nej, så fint! Det är till början. De här tittarna får jag öppna. Han fick sig hjälpskor! Ett till par skor. Wow! Den här sitta! Nej, nej, inte. Men jag får se de andra skorna, Ellie. Wow, bilar, är den fin? Bilen! Och där var sådana med eldflammor. Wow! Wow, Max. Hitta en bil! Nå, så fina tröjor. Det är bil och bil! Vad vackra presenter på du fick dem, Max! Popo. Και εγώ πήρα στα γενέθλιά μου 2 βιβλία. 2 βιβλία, 2 books. You're jealous. You want a card too. Πολύ ωραίο δώρο, μπράβο. Max kör redan med sin bil där borta på Ärnstödet. Brukar han köra bilar. Jag älskar att få den present. De är ju mycket underbara. Blir du glad för de skorna, Ellie? Ja. Ja. Mycket glad. Ska du prova dem och se om de passar? Is that Hansaplast for... Yeah. All right. Prova om de passar, gumman. Vänta lite så. Hej! Ja. Ja. Är det bilar? Så många med bilar, älskling. Men det är inte sant. Är det inte sant så fina de är? Får vi se här om de passar Ellie sen. Sukane. Titta på serien och pane. Passar de? Ja, de passar. Perfekt. Bravo. Wow, är det också bilar? Så många. Bilar overload, Max. Ja, det är du, älskling. Så, ska vi säga grattis på födelsedagen, lille Max. Nu blir du 2 år gammal. Så gullig du är. Min lille prins. Mamma, vad är det? Mamma, vad är det? Det är sådana man kan sätta på kläderna. Nu säger vi hej då. Hej då. Wow, ja.